Hej och välkomna till en ny tutorial i Unreal. Den här gången ska vi ta och lära oss hur vi gör en first person platformer och börja med lite karaktärskontroller, lite olika mekaniker samt att göra en plattform som rör sig som vi kan återanvända på flera sätt. Så vad vi ska börja med då är att kolla på hur vi gör det här till ett first person game. För som ni kanske har märkt här så har vi en third person template som vi leker med. Och det gör vi just för att vi vill ha karaktären från ett third person game för att få lite animationer och så vidare som vi annars inte får i en first person template. Det är lite små skillnader det här och där och gör inte så jättestor skillnad i det stora hela, så därför kan vi utan något större problem börja med den här och modifiera den lite. Så vad vi börjar med att göra då är att vi ska ta och öppna våran Blueprints-mapp och gå in i vår third person character. Så öppnar vi det här då så kommer vi in i eventgrafen, men vi ska hoppa direkt till viewport. Och i viewport då ser vi att karaktärens kamera sitter attached till en camera boom som är en osynlig distansmätning mellan karaktären och kameran så att den ska hålla en konstant distans. Som man sen kan påverka från andra ställen. Men vad vi vill göra nu då är att vi vill faktiskt ta och attacha den här kameran till meshen. Så vi tar och klickar och draggar den upp och attachar till mesh. Vi kan ta och delita camera boom till och med. Den kommer vi inte använda. Vad vi sen gör är att vi går in i camera. Och så kollar vi på sockets. Där vill vi ta och leta upp head. Just för att få kameran att attachas till socketen som sitter i karaktärens huvud i skelettet. Så nu ser det lite knasigt ut här. Vi ser också att kameran har roterat lite fel. För att få det här lite lättare så tar vi och klickar på pilen här längst upp till vänster och klickar ur real time. Då kommer inte karaktären att röra sig längre och kameran kommer bli lite lättare att förstå dess position och rotation och så vidare. Så vi tar och flyttar den till en någorlunda okej position. Vi kan gå upp också och sätta snapping-verktyget på rotation till 2,812 som är en division av 360 grader. Och sen tar vi och sätter in rotationsverktyget och roterar ungefär 90 grader. Eller exakt 90 grader. Så det är inte helt korrekt så vi tar 2,81 till. Och sen tar vi och minskar gridet på position också. Flyttar till någonstans, tar ett till och med, någonstans där ögonen skulle vara och placerar lite framför ansiktet. Ska se. Så bra. Vad vi sen också behöver göra är att vi behöver kryssa i Use Pawn Control Rotation samt gå in i Third Person Character, alltså grundinställningarna, och kryssa i Use Controller Rotation Ja. När vi har gjort det så kan vi kompilera och spara och testspela. Då ser vi att vi har fått en first person-kamera. Om vi tittar ner så kan vi se kroppen. Och så ser vi också att kroppens rotation ändras när vi tittar runt, vilket inte den hade gjort annars när vi använde third person-templaten. Så nu kan vi se våra armar och hoppa runt och skutta och allt är finemang. Så det var första delen. Så nu, efter det då så ska vi ta och titta på själva kontrollerna. Och då i en platformer så är ju hoppet det viktigaste. Och vi har redan en hoppknapp i third person-templaten. Men vi har också en hel del inställningar vi behöver ändra där för att få det att kännas lite bättre. Så vad vi gör då är att vi går in på third person character self. Och så kan vi ta och filtrera efter jump. Och där ser vi att vi har en max hold time och max count. Jump max count är helt enkelt hur många gånger man kan hoppa i luften innan man landar kontinuerligt. Och jump max hold time är hur lång tid du kan hålla nere knappen för att förlänga hoppet. Så till exempel så kan vi ta och tweaka upp 0, för det betyder alltså att varje gång du trycker på hoppknappen så kommer du hoppa lika långt varje gång. Så kan vi ta och lägga in typ 0,33. Det betyder att i 0,33 sekunder kan du hålla ner knappen för att förlänga hoppet. Och sen ska vi också ta och tweaka max count till 2, det vill säga vi ska ta och lägga in ett double jump. Det vi vill göra härnäst nu då är att gå in i
från third person character till character movement, som är klassen för just hur manövrering och positionering fungerar och med fysik och massa andra saker. Om vi då tittar under character movement-sektionen så har vi här gravity scale, vi har acceleration, vi har massa saker som påverkar just hur karaktärens förflyttning beter sig. Där har vi att om man har 1,0 i gravity så kan vi titta i spelet. Så hoppar man ganska högt. Man hoppar åtminstone sin egen kroppslängd bara i ett hopp. Så om man double jumpar så hoppar man alltså typ en 4-5 meter upp i luften. Och det vill vi inte ha kanske just nu. Bara för att tweaka och testa skull så ska vi ta och ändra det här till, nu ska vi se, säg 1,5. Vilket är lite närmare faktiskt vad en realistisk gravitation är på planeten Jorden. Kompilera det. Så kan vi ta och testa igen. Och ser vi helt plötsligt att hoppet inte alls är lika float, utan man faller mycket tidigare. Man kommer upp i en toppen på sin arc mycket tidigare. Och så märker vi här också att jag kan tappa för att hoppa lite grann. Och jag kan hålla inne för att hoppa lite högre. Det syns kanske inte supertydligt för att nu har vi ändå tweakat ner gravitationen ganska mycket. Så att man faller rätt fort. Och vi ser också att jag kan double jumpa genom att trycka en gång till. Vi går tillbaka till character movement, så ska vi titta på lite andra saker. Jump Z Velocity är hur snabbt du accelererar uppåt. Det här kan man ju då tweaka så att man accelererar fortare tillsammans med en höjd gravitation. Just för att få hoppet att bli lite mer snappy. Så om vi testar att höja den till, säg 850. Så kollar vi hur det känns. Ja, det är fortfarande lite för floaty för min smak. Så vad vi gör då är att vi faktiskt går in och tar och höjer gravitationen lite till. Så ska vi testa 1,75. Och nu har vi någonting som känns ändå så här helt okej. Lite mer snappy, lite mer lite mindre att man hänger i luften i evigheter. Men däremot, om vi kanske märkt det här nu, så har vi ett annat problem som är ganska vanligt grej man vill undvika, och det är just att jag har ingen air control. Om jag försöker svänga i luften så går det inte, utan jag kommer fortsätta att flyga i den riktningen jag började hoppa i. Och det är ju så här, ja, det är realistiskt, men det känns inte särskilt bra. För att i ett spel så måste man ändå försöka kompensera lite för det faktum att man inte har full kontroll över sin kropp. Genom att ge lite extra kontroll över ja, position och rotation och så vidare. Samt att det också känns konstigt att titta runt samtidigt som man flyger i en annan riktning. Så vad vi vill göra då är att vi vill gå in character movement och så vill vi hitta air control. Vi kan söka på air i filtret. Och så ser vi att den är insatt på 0,2. Det betyder att man har ungefär 20% kontroll över position. Alltså man påverkar väldigt lite. Vi tar och bumpar upp den till 0, ja, vi kan nästan faktiskt köra 0,5. Det betyder att alltså ens input kommer att till 50% appliceras. Sen finns det också så här boost multiplier, boost velocity threshold, som är lite andra värden om man vill finlira, men det är ingenting vi ska titta på just nu. Och så kör vi igen och så kan vi kolla. Och nu helt plötsligt så kan jag i luften svänga. Och fixa till mina hopp lite grann. Vilket gör mig mindre frustrerad när jag då undviker att ramla ner och dö. Bara för att jag hade fel infallsvinkel under starten av mitt hopp. Och vi ser också att jag kan dubbelhoppa tillbaka till exempel. Vilket får det att kännas lite mer under kontroll. Härnäst då, för att få ännu lite mera inputs, så vill vi lägga till en sprintfunktion. För nu springer man vid en konstant fart, och vilket gör att man har lite svårt att styra längden på sina hopp. Vi vill att man ska kunna ge olika inputs, till exempel att man har ett gående hopp då för just små justeringar. Eller sprinta för att göra långa hopp. Nu har vi då air control för att kompensera för det problemet. Men om man skulle vilja ha lägre air control för att göra det lite svårare, så är det här då en bra lösning för att ge spelaren lite mer inputs och lite mer styrförmåga. Så vad vi gör är att vi hoppar ut ur blueprinten och går in i projektmappen. Vi klickar på settings och går in på project settings. Scrollar ner till input.
Och här då har vi en lista över alla våra action mappings, det vill säga vilka actions spelaren kan utföra som spelet registrerar. Och om vi tar och lägger till en här, så döper vi den till Sprint. Och så klickar vi på None här och söker på Shift, Left Shift. Så det betyder alltså att vi har en knappinput på Left Shift som heter Sprint. Och mer än så behöver vi inte göra, utan vi stänger där. Och så går vi tillbaka in i våran spelare. Ska vi ta och göra lite utrymme här, för vi kommer behöva en del space. Vi kan dra iväg jump-sektionen här i eventgrafen, där vi har alla spelarens olika system. Under den då så tar vi och söker på input sprint. Då får vi fram en nod här som helt enkelt är, när man trycker på knappen sprint så triggas det pressed och released här. Ja, eller release triggas efteråt, ni förstår vad jag menar. Så det vi vill göra nu är helt enkelt att när vi trycker på sprint så vill vi ändra move-speeden på karaktären. Och eftersom att vi kör third-person-templaten så kommer då även animationerna på karaktärens mesh att uppdateras automatiskt efter hur snabbt vi rör oss. Så att om vi har en låg hastighet så kommer den gå, och har vi en hög hastighet så kommer den springa. Så vi kommer inte fokusera så mycket på det idag. Så tar vi och klickar ut context sensitive för att vi vill hämta set max walk speed, som är en parameter som sitter i characters movement. Och den har då, om vi kollar här, walk speed, ett grundvärde på 600. Vi vill ta och minska det till 250. Det kommer alltså vara grundvärdet på walk, vilket är hur snabbt vi rör oss när vi inte gör någonting alls, när vi inte håller ner sprintknappen. Vi vill då onpressed sätta den till 600. Och vi released, om vi typ Ctrl-W, så duplicerar vi den markerade noden på released. Så vill vi sätta den tillbaka till 250. Ja, just det. Sen så måste vi även target, så kan vi inte ha karaktären i sig själv, utan vi måste ta och påverka character movement. Vi tar och klickdragar in den och så connectar vi den till target på bägge de här. Och testar igen. Som vi ser nu då, när jag rör mig så går jag mycket saktare än förut. Och om jag håller ner shift så börjar jag springa. Amazing! Men det blir lite andra problem. Ja, jag kan springa ner i luften och lite andra saker. Så det krävs lite detaljarbete för att det här ska bli riktigt nice. Så det ska vi gå in på nu då. För att försäkra oss om att vi håller koll på rätt hastigheter och vi slipper att sätta variabler hit och dit på olika ställen. Så vi skapar en ny variabel som heter walk speed, som vi sätter till en float och som vi kör ett grundvärde på 250. Och sen kör vi en till som heter run speed, som får ett grundvärde på 600 då. Sen ska vi ta och click and drag in de här. Get. Den ska vara här nere. Och run speed ska vara här uppe. Så kan vi ta och ändra dem senare. Och få att de här ändringarna är universella. Så slipp ifall vi använder dem på något mer ställe senare. Så efter vi gjort det då. Så måste vi helt enkelt börja kolla. För att undvika att spelaren kan springa i luften så måste vi ju veta om spelaren är i luften eller inte. Så hur gör vi det? Okej, jo. Det finns några event som heter onJumped och onLanding. OnLanded till och med. Så på onJumped så vill vi först komma på, så ska vi ta och skapa två till variabler. Vi ska skapa en bool som heter isJumping, som då har false som grundvärde. Och så vill vi skapa en till bool som heter is sprinting. Sådär. Så på onJumped, det vill säga när man lämnar marken, så vill vi ta set is jumping till true. Och på onLanded så vill vi sätta den till false.
Det här betyder alltså att vi kommer ha koll på när spelarna är i luften eller inte, och då kan vi ta och checka här. Så vad vi också vill göra är att när vi sätter spelarens walk speed till death run speed, så vill vi också ta set is sprinting till true. Och när man är walking, då ska vi sätta den till false. Så då behöver vi ta och inserta lite branches för att kolla läget där. Så om vi tar en branch vid pressed. Ta och ge lite mer space. Så där. Då vill vi ta och hämta is jumping. Get is jumping. Och så vill vi då, om is jumping är true, så vill vi inte sätta walk speed till den snabbare, utan vi vill köra det när is jumping är false. Sen om is jumping är false, så vill vi också kolla, faktiskt, vi vill faktiskt nog ta först och kolla om is sprinting, ta en till branch. Först vill vi kolla om vi sprintar eller inte redan. Och om vi gör det, om vi inte gör det och inte hoppar, så ska vi sätta sprinting till sant. Och då vi released, så kommer vi att vilja göra samma sak. Så vi kan ta och paste in de här. Bryta den connectionen genom att klicka allt vänsterklick. Och så tar vi och drar argumenten in i så här. Så har vi en likartad situation på bägge två. Så vi bara städa upp lite grann. Lite lättare att läsa. Sådär. Jo, så nu helt enkelt så tittar vi efter vad spelarens state är och ser till att vi inte går in i någonting när vi inte borde kunna göra det. Bara för att vi ska kunna lättare se det här, så tar vi och skriver in några prints för debuggsyften. Skriver in sprinting och walking. Sen ska vi såklart göra rätt här borta, där vi ska kolla is sprinting true i den underbranschen. Annars blir det fel. Och så kommer man aldrig kunna börja gå igen. Då kan vi se då här att jag går som vanligt. Och håller in i skift, så sprintar jag. Och om jag i walking state hoppar och trycker skift, så händer ingenting. Men då har vi också ett problem, ett nytt problem, som är att om jag håller in i skift när jag landar, så kommer jag inte att börja springa. Utan jag kommer att fortsätta gå tills jag släpper skift och trycker på den en gång till. Och det vill vi inte ha. Så vi behöver gå in och finlira ännu lite till. Vad vill vi göra då? Jo, vi vill kolla när jag landar, vill vi kolla om sprinting är true eller inte. Och så vill vi ta och kolla vid sprint pressed medans jag är jumping, att variabeln blir satt för att kunna applicera den igen här uppe. Vi kan börja med att vi helt enkelt tar och kopierar våra fina sprintvariabler. Och sätter att vid true, så appliceras de också. Eller förändras. Sedan vill vi vid landing ta och kolla en branch. Som tar in conditionet is sprinting. Om det är true, så vill vi först faktiskt ta och skapa ett custom event. Add custom event, som heter begin sprint och ett som heter begin walk. Det här är bara för att vi inte ska behöva dra splines över hela kartan, utan vi vill kunna göra det lite snyggt. Och då har vi helt enkelt att om begin sprint triggas, så gör vi samma sak som sker här. Ge lite mer utrymme till allting. Och så tar vi begin walk och gör samma sak. Så där.
Jättefint. Och då vid true, om isSprinting är true, så vill vi ta begin sprint, som då är ett event som den här noden kommer att trigga det här nere. Och så gör vi samma sak på false begin walk. Kan vi savea och kompilera. Och så testar vi igen. Sprinting, walking, hoppar, håller in shift. Landar jag, så sprintar jag. Om jag sprintar, hoppar upp i luften, släpper, så blir walking när jag landar. Vilket betyder att jag kommer inte att sakta ner farten heller när jag är i luften. För att lite realistisk fysik vill vi ändå ha. Och så, då har vi ett ganska fungerande sprint- och hoppsystem. Vi kan ta och fina till det här lite genom att markera allting som vi är i en sektion och trycka C för att skapa en kommentar. Och så kan vi då kalla det här för sprinting mechanic. Så kan vi ta och dra den här runt de andra hopprelaterade noderna. Så ligger de i jump. Och så säger vi compiler, så är vi klara med den här delen. Så härnäst då så vill vi ta och minimera här. Gå tillbaka till våran blueprints-mapp. Så kan vi ta och skapa en ny blueprint. För nu ska vi ta och börja göra en hiss eller en plattform som rör sig. Så vi tar en blueprint class, actor. Och döper den till lift-bp. Öppnar den. Då har vi då en helt tom blueprint, så vi vill börja med att lägga till vad som ska vara själva objektet, själva hissen. Så under default scene root tar vi add en component och vi kan ta en, säg, cylinder eller en kub eller vad som helst. Och sen så tar vi och går in på, vi kan döpa den till lift mesh. Så kan vi se till att den är movable. Vi tar och sätter skalan till z0,2, vi säger 0,1 till och med. Och så säger jag att den är 2 gånger 2 meter i radie, diameter. Så har vi en basic sån, vi kollar, dubbelkollar fysiken, block all dynamics, låter bra. Can character startup up, yes, generera overlap events, well, kan göra, behöver inte använda det, men det är bra att ha för framtiden säkerligen. Så har vi det. Så härnäst då, för att få den här att fungera så måste vi ha ett antal variabler. Vi tar och börjar med att skapa en som heter end location. Och end location behöver vara en vektor för att det här kommer då vara en position som vi ska skicka hissen till. Vi gör den editable. Lägger vi till en ny variabel som heter travel time. Det vill säga hur lång tid det kommer ta för den att röra sig från punkt A till punkt B. Det ska vara float, också editable. Vi lägger till en som heter stop delay, kallar vi den. Som är hur länge variabeln, hur länge hissen kommer att stå still på sin slutpunkt och sin startpunkt innan den rör sig igen. Vi gör den editable med, vi kan klicka på ögat här om ni inte visste det. Och sen slutligen så lägger vi till en bool som heter test end location. Vi ska ta och börja med att fixa den. Det här är för att det ska vara lite lättare att använda blueprinten medan man bygger sina banor. Spara och kompilera. Om vi går in i construction script. Det här är alltså vad som sker när blueprinten skapas. Här vill vi då lägga in lite funktionalitet för att just vi ska kunna testa end locationen. Ja, förlåt mig. Jag har glömt en grej. Under end location så ska vi också kryssa i show 3D widget. Och så kan vi ta och sätta dess location till 150. Om vi sparar och kompilerar då så kan vi gå in i leven, dra ut en lift och så ser vi att det kommer upp en liten 3D-widget här som vi kommer kunna dra i och använda för att modifiera vart end location ska vara. Men nog om det nu och så går vi tillbaka in i blueprinten. Så i construction script så ska vi ta och dra set relative position location för lift mesh som då automatiskt hämtar in vilken referenspunkt den vill ha. Och där ska vi dra from new location
Ska vi ta select vector. Som helt enkelt är att den kommer att av de här två välja en vektorposition. Vi tar och drar end location. Jag tar get och sätter i nummer A. Nummer A. Och tar test end location som argument för pick A. Det här betyder om test end location är true så kommer vi att sätta den relativa locationen till end locations position. Det vill säga att vi kommer flytta på den till där end location är så vi kan se exakt vart det är lite enklare. Då kan vi aligna saker lite finare. För att demonstrera så kan vi gå tillbaka och så tar vi och trycker på test end location med när vi har hissen markerad. Och så ser vi att den ploppar från sin startposition till sin slutposition. Så det blir lite enklare att placera dem bredvid varandra och sådana saker. Vidare då, om vi går in i eventgrafen, så kan vi ta och delita det här. Så vill vi börja med att adda en timeline. Som vi kallar till lift movement. Vi klickar upp den. Sätter dess längd till en sekund. Lägger till en float som vi kallar lift movement. Spelar inte så stor roll. Vi trycker shift-klick för att lägga ut två vertiser. Sätter deras värde till 0,0 och 1,1 respektive. Och sätter dessa till useless keyframe och autoplay. Det betyder alltså att den här timelinen kommer att spela upp så fort som blueprinten spanas och inte behöver triggas. Vi kan stänga ner det. Så då när lift movement uppdateras så vill vi set relative location igen. Där vi har att new location är en linear interpolation eller en lerp. Jag flyttar rätt det här lite grann. Sådär. Där alfavärdet är lift movement, det vill säga det går från 0 till 1 över tid. Och då när tiden är 0 så kommer den att välja A, vilket är 0. Det vill säga dess startposition. Och B vill vi ha är dess end location. Simpelt och fint. Men vi måste sätta lite grundvärden också. End location har vi grundvärden på. Travel time. Behöver vi, säger vi, är 2 sekunder. Stop delay, ja, kan sätta den också till 1 sekund. Den används inte just nu, men. Då kan vi ta och placera ut vår end location ganska högt upp så vi hinner se någonting. Och så tar vi och testar spelet. Och ser vi att den flyger upp dit. Vi kan faktiskt göra så här, vi tar och lägger den framför oss. Så ser vi att hissen rör sig uppåt. Men den stannar där. Så, om vi då vill att den ska gå fram och tillbaka, hur gör vi då? Jo. Vid finished så tar vi en delay som hämtar sin duration från stop delay. När den delayen är klar så vill vi köra en switch. Switch timeline direction. Så det vill säga att vi vill att den ska spola tillbaka. Och då har vi forward och backward, det är de två versionerna som finns. Och det får vi automatiskt här. Då vill vi alltså att om hissen har åkt framåt så vill vi att den ska åka bakåt. Och om den har åkt bakåt så vill vi att den ska åka framåt. Så det vi gör då är att vi skapar två nya custom events. Lift forward. Custom event. Lift backward. Lift backward ploppar vi in i reverse from end. Och lift forward ploppar vi in i play from start. Så om den har åkt framåt så vill vi alltså köra lift backward. Om den har åkt backward så vill vi ta lift forward. Så helt enkelt, när liften har gått till sitt fulla värde, alltså den har spelat upp hela sin, kommit till sin end location, så kommer den att vänta så länge som stop delay
vill att den ska vänta. Och sen kommer den baserat på vilket håll den har åkt att spela, trigga de här custom eventen som startar om allting från rätt håll. Så vi tar och kompilerar och testar alltihopa. Då har vi något fel. Nu ska vi se. Just det. Felet vi har här är att vi måste också koppla in direction till selection. Let miss. Annars kommer den att anta att det är samma hela tiden. Så vi testar igen. Då ser vi till som funkar som den ska. Så, nu har vi bara en grej till vi ska fixa och det är att se till att travel time används. Det vill säga, vi vill kunna sätta i banan hur snabbt varje hiss ska röra sig. Så hur gör vi det? Jo, vi tar att vi kör ett event begin play. Så när alltså banan börjar. Och så tar vi drar in en referens för lift timelinen. Och så drar vi en set play rate. För att ta och ändra just vilken skala den ska spela upp sin animation. Så event begin play, klickar vi in där. New rate vi vill applicera är travel time. Nej, det är det faktiskt inte. Det är travel time delat med float. Vi tar koppling in den där. Det är ett delat med travel time. Varför då? Jo, det är så här att timelinen är ju en sekund. Om vi då tar den delat med hur lång tid vi vill att den ska spela så kommer vi alltså få en procentsats som är likvärdig med som gör att timelinen kommer spelas upp i rätt tidsformat. Vi kompilerar det. Så kan vi ta och klicka då lite settings på våran hiss här. Vi kan ta och flytta upp en location lite till. Vi kan ta stop delay 2 sekunder. Vi tar travel time 8 sekunder. Och så testar vi det. Då ser vi att den går väldigt långsamt. Oj, så jag kan hoppa upp på den. En, två. Och så åker vi ner igen. Och så har vi gjort en hiss som vi kan ta och duplicera ut i leveln och sätta massa unika värden på. Och vi har en karaktär som kan gå och springa och hoppa samt dubbelhoppa. Det var allt för den här gången.